Högt ärade västeråsare, idag den 6 juni är det Sveriges nationaldag. Vi skulle ha varit många här på Jäkneberget och fyllt gräsmattan här framför mig. Det skulle ha varit flaggor, musik och sång och utdelning av fanor och flaggor och tal av mig som fullmäktiges ordförande. Nu blir det så här istället. Ett tal via YouTube och undertecknad som får hissa en flagga här på Jäkneberget tillsammans med en del lekande barn och vuxna som sitter i gräset och njuter av solen från i torsdags då vi spelade in den här filmen. Västerås har likt hela världen drabbats av ett virus som gör att vi inte kan träffas, umgås, genomföra aktiviteter som vanligt. Allt för många har fått sätta livet till. Vi sänder alla drabbade familjer som mist en kär släkting eller vän en särskild omtanke. En tanke och uppskattning också till alla som jobbar inom vården och omsorgen. Och även till de som på frivillig väg tillverkat skyddskläder och hjälpt andra medmänniskor. Idag skulle jag och kommunfullmäktiges presidium hälsat nya medborgare välkomna till vårt land vid en ceremoni i stadshuset. Men även den är inställd och vi hoppas få göra den i höst istället. För oavsett vem du är, var du kommer ifrån, så borde vi samlas till en stunds eftertanke en sån här dag. För trots pandemin, dödstal, varsel och oro finns här en demokrati, en yttrandefrihet, en näringsfrihet och en i grunden hög tilltro till vårt samhälle och dess medborgare. Men vi måste vårda och värna dessa principer om öppenhet, tillit och försöka vara goda förebilder. Vi har under den senaste tiden nåtts av hur mänskliga rättigheter kränks å det grövsta i en rad länder och tyvärr även här i vårt land. Idag hissar vi alla som kan den blågula fanan och visar vår respekt för alla som byggt, förvaltat och nu utvecklar vårt land till något ännu bättre. Jag önskar att ni alla hade kunnat vara här och delat den här stunden på plats på Jäkneberget. Men nu får vi göra det genom det digitala som har blivit den nya verkligheten i dessa tider. Jag vill önska er alla en skön sommar och ta nu hand om varandra på bästa sätt. Jag föreslår att vi reser oss upp och utbringar ett fyrfaldigt leve för den svenska nationaldagen. Den leve, hipp hipp, hurra, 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 hurra.